Det här är mitt rike. Hur mycket mer tjänar man här? Vet du hur mycket jag har velat testa dem? Du gör det, du gör det, du gör det. Jag har så mycket roligt planerat på det. Gud vad trevligt att de får äntligen se det som de har tjatat. Jag vill vara ung mamma och Lovisa Wallin gick ju i skola och liksom växte upp med... Och nu har vi min favorit! Det här är Sarah Jessica Parkers favorit Cosmopolitan. Jävla bögigt. Du är bög. Du ska visa dina beautygrejer. Känner du att livet i håret börjar dö? Då är den här jävligt bra. Han kommer från Sverige, han känner allt och alla och han ska visa oss vad man inte får missa här i New York. Nu står vi utanför Joe and the Juice huvudkontor där han jobbar, så häng med oss. Nämen! Tack! Gärna! We're in for a ride känner jag med honom idag. Han är på otroligt humör. Han har redan skickat liksom en video när han var här klockan 8 och sprang runt här och liksom, ja, jag vet inte vad vi ska göra. Alltså det vi får se. Vi ska liksom in, jag har fått någon incheckning här på kontoret. Det är på den flottaste gatan. Ja, nu ska vi liksom in på kontoret. Han har förberett frukost, han skrev kom hungrig. Så vi får väl se, det är jävligt fint julpyntat här inne. Jag tror man kommer in liksom hit. Nej men, alltså. Hallå! Look at you! Fy fan vad trevligt. Fy fan vad roligt det här ska bli. Ja, jag är så taggad. Jag är så taggad. Okej, är det här alltså? Ja, alltså följ med. Fan vad coolt att vi får vara liksom på, är det här huvudkontoret? Det här är huvudkontoret i hela USA. Så här managerar vi 70 butiker. Oj, oj, oj. Men började du alltså jobba på en butik? Ja, jag började som juicer. Alltså, De här snygga killarna som jobbade på Joe. i Sverige, ja. 10 år sedan. Ja, Hur gammal är du? 32. Så du var 22? 22. Jag hade precis graduate, kall flygare. Jag har preppat här. Nej men det är så trevligt. Ja! Men jag har ju också såklart preppat alltså, någonting som är väldigt New Yorkigt. Nej, har du Och det? det är Leons Bagels. Och jag tänker, Vet är du en du hur bagelbrud? mycket jag har velat testa dem? Fy fan vad kul, alltså jag har det på listan och jag tänkte jag kommer aldrig hinna innan jag åker hem. Här står jag och håller mina presentationer. På liksom engelska, det är så häftigt. Här På står engelska. du. Vad är liksom ditt jobb? Vad är din titel? Ja, men lite snabbt så började jag som juicer i Sverige. Sen så blev jag international juicer, flyttade till London och liksom jobbade på olika butiker där. Och sen så blev jag store manager där. Sen saknade jag mamma och lillebror så jag flyttade tillbaka till Sverige efter 2 år. Och då blev jag regionschef i Stockholm. Och sen bara, efter kanske 1 år kände jag så här, nej det kliar i fingrarna och hela kroppen. Jag måste resa igen. Och då så var de så här, vi behöver all support i USA. Så då flyttade jag hit som project manager och sen så joinade jag recruitment team, rekryterings... man tappar ju engelskan här. Alltså, jag har ju bott här i 6 år nu. Ja, exakt alltså! Det är det jag säger. Ja. Och har en avdelning på 4 rekryterare som jag managerar. Men nu, från och med måndag, då går jag in i en ny roll. Så jag har precis blivit promoted. Till? Och det är jag jättetaggad för. Det är en ny roll som heter Cultural Manager US. Så att vi är liksom nu fokuserade på att så här, 2026, we need to bring back the culture. Alltså för att vi ska gå från 70 till 230 butiker. Ja, jävlar. Där är det ju lätt att så här, bara anställa massa folk och sen tappar man liksom det här som vi hade back in the days. Ja, kul. Men då står du här och håller dina föredrag. Ja, exakt. Vad pratar du om då? Men det kan vara introduktionsmöte, det kan vara onboarding, det kan vara att jag liksom ska presentera för dem högre upp vad jag håller på med. Men nu kommer det ju bara vara culture. Alltså så det är jag svintaggad på. By the way, alltså jag visste ju ingenting om New York när jag flyttade hit. Och mamma var så här, är du helt galen? Skulle du bara flytta dit? Alltså, du kommer ju liksom dö. Men jag var så här, jag bara, nej men alltså jag kommer vara med Joe and the Juice så att jag är fine. Ja, du var inte orolig? Nej. Och här sitter du. Här sitter jag med mina teammates. Eller Men jag gud vad sitter trevligt. ju... Nej, du står. Ja, men jag är så här aktiv kille som vill stå liksom så här. Du gör det, du gör det, du gör det. Nej, men Alltså bossar så. Ja,
Jobba på här nu! Ja, jag har massa bilder. Ja, men du har ju här lite gulligt. Ja, det där är min favorithårprodukt Men faktiskt. gud vad kul, har du den? Alltså En för att få lite volym. volumizing. Den är Ja. skitgrym. Ja, den är riktigt trevlig. Och sen har den såklart lite Chanel. Ja, här är från Miami Art Basel. Alltså där lever ju vi loppan varje år. Gör ni det? Åker ni dit varje Ja, år? jag ska åka dit i år igen. Oj, vad Men nu trevligt. kommer jag dock Hur gammal var sätta du upp här? event. Alltså det här är förra året. Är det förra året? Ja. Det såg ut som att du var 20. Nej men Förstår gud, ingenting. inte längre. Ja, du såg liksom så liten pojke. Ja. Och här då har ni tagit massa bilder. Ja men här och såna är grejer. massa liksom. Från Spybar i Sverige. Ja men det här är jag full som en kastrull ser man ju. Alltså fy fan. Ja men här, vänta, här har vi ju Stella om ni känner till henne. Ja, Stella ja, Kokossa. visst. Här har ni varit på The Standard. Hon kommer hit nu över Thanksgiving som vi ska Ja, fira. det. Så mysigt. Hon älskar ju New York. Jag tror typ hon kommer flytta hit. Just det, hon och Hanna var ju här under en längre period också. Ja, Hanna vill ju också flytta hit. Jag vet. Hon var så avis när vi skulle åka. För hon ville ju bara åka hit. Är det där ditt team? Ja, ser du hur gulliga de Gulligt. Är du liksom bossen där då? Ja. Här har vi hela menyn så att man inte tappar bort den. Det är den här mackan som jag har fixat där till dig. Den finns ju inte i Sverige. Nej, Det var därför jag tänkte att så här, ho, ho. den finns bara här. Joe ho ho. Men här kommer jag sitta i alla fall. Och det här nu alltså Är det här kommer du? jag ju jobba liksom med alla mina kompisar. Ligger lilla bibeln Ja. redo. Har du basilskräck? Nej. Okej, så Noll. man får ta på ditt Ja, sugrör. gud ja. Alltså man får lägga det på golvet, man får göra vad man vill. Vet du vad jag har som trick? Det är att jag brukar blåsa lite så att det liksom rör om. Jaha. Ja. Alltså vadå, blåsa in så här? För då rörs det ju om i botten. Det är lifehack, verkligen. Men vadå, du gör inte bara så här? Nej, det där stör du inte av ljudet också. Det fattar inte jag att folk sitter så här. Alltså, Den här är så god. Jag brukar jävla jag beställer ju fräsch. alltid samma. Green Mile. ja, och den här är lite liknande. Green Mile har ju avokado i sig. Den här borde jag ju... Det här är mer nyttigheter. Vänta, ska vi börja med bagels? Tänker jag. Fan vad Alltså, trevligt. Är det här ett favoritställe eller är det bara så här ett hypat... egentligen så är inte jag någon bagelkille. Nej. Men jag har precis lärt mig för ett halvår sedan typ. för att det är så New Yorkigt? Och det beställs hit alltså hela tiden. Liksom, vi brukar köra alltså Joe till lunch och sen så det här till så här eftermiddagssnack eller frukost. Det känns verkligen som att det här kan vara en så här klassisk New York lunch typ. Och den här är ju lax. Här har vi cream cheese. Den ser så god ut också. Okej, skål! Då får vi se och så får du ge rating. Vet du? Även fast den är så simpel med bara cream cheese. Jävligt bra bröd. Ja. Men det har de faktiskt det bästa. Juicy gott bröd liksom. Vad tycker du? Är det stor skillnad på att jobba på Joe & Juice USA vi testa den eller här? Joe & Juice Sverige? Alltså Sverige är det ju tröttare kunder, det måste jag ju säga. Alltså när jag kom hem från UK, då så var jag så här, what's up sweetheart, how are you doing today? Sweetheart, are you fucking disgusting? Alltså, och så tror de att jag pratade engelska också, alltså för att jag bara var så här, skojade till det lite. Jobbig jävel, bott utomlands i 2 år, pratar engelska lite här och där. Det gillar inte svenskarna. Nej. Och sen också lite känsligt att bli kallad sweetheart liksom. Men... Vet du, jag sa det nu när vi var här, det är det finaste jag vet när de på Sephora, hon bara Hi love, how are you? Jag älskar att de säger Hi love. Alltså, Skitfint. kan inte folk börja kalla mig sånt i Sverige med? Okej, wow. Nu. Och den här, nej men den här är mycket bättre. Jävligt god. Det är faktiskt inte less is more. Nej. Den här är ju sjuk. Den här är jättebra. Och sen har jag en överraskning. Smak. En överraskning. Så det är lite smaky här. Jag älskar överraskningar. Men okej, så du kommer inte flytta tillbaka till Sverige och jobba på Joey? Alltså, det vet man ju Nej. aldrig liksom. Alltså, låt säga att jag blir kär i någon i liksom Sverige. Nej, då får jag dem att flytta hit kanske. Man tjänar ju också bättre här. Alltså, Ja, men man tjänar ju bättre här, men det kostar ju jävligt mycket mer här. ja, jo, det är sant. Hur mycket mer tjänar man här mot om du hade haft det jobbet i Sverige typ? Vet du det? Alltså, jag tror typ dubbelt. Ja, det är dubbla typ. Ja, men är det inte också Och dubbelt? sen är det ju... Fast nu är det jäkla höga hyror i Sverige, är det inte? Jo, sant. Okej, den här skulle vi inte testa nu. Vi skulle Ska vi testa den här? Joe, för att det är ju jul snart. Nu är det jul snart. Är du en Gud, vad jultjej? Jätte. Det kan jag tänka mig. Det är inte jag. Nej, Gud, det- vilka motsatser. Alltså verkligen! Jag älskar jul på en nivå. Okej, den här heter Joe Ho Ho. Det är coleslaw och cranberry och turkey. Så det är typ som en Thanksgiving Macka. macka. Och Thanksgiving är ju min favorite holiday. Men det är ju så stort här.
Alltså det är ju verkligen Allt är en... stängt. För typ under jul, då är inte allt stängt. För det är ju judar, muslimer och Just alla det, olika religioner som liksom lever Thanksgiving. loppan. Thanksgiving, allt är stängt. Det gillar du. Alltså såhär, the city that never Lever. sleeps, but it does sleep sometimes. Och det är Thanksgiving. Alltså vet du, det är sån jävla stor skillnad. Vi har varit mycket i LA och gjort inspelningar och sånt. New York versus LA. Alltså i hur folk är vakna på kvällarna här. Det känns som allting händer på nätterna. Ja, men det är sant. Alltså det lever ju så mycket på kvällar och nätter. I LA så är det ju så helt dött då. Då lever alla ute och hajkar och går i sina träningskläder. Ja. Här känns det som att det är sån puls hela tiden. Det stämmer. Men är det kul? Ja, jag älskar det. Ja, men sen finns det ju områden där det är lugnare. Alltså downtown och midtown åker man ju inte till. Men vi hänger ju inte på Times Square liksom. Nej. Som folk tror. Alltså, det är ju dit folk åker när de är här. Men gud, vilken annorlunda smak eller? Och jävlar, havartiost är det också. Havartiost, vad är det? Jag har ingen aning. Nej. Men det är ju spännande i alla fall. Väldigt spännande smak. Skulle aldrig köpa själv. Inte? Nej, det är så. Nej, men alltså- du kan ju inte köpa den själv. Den finns ju inte i Sverige. Nästan. Ska vi typ upp till rooftopen? Ja, eller? alltså gärna. Men ska jag få min överraskning först? Ja, men just det! Det här är min favorit. Alltså den här är bättre än bagels, mackor, allting. Det här är världens godaste morotskaka. Fan vad gott. Och den är så Jag jävla... älskar morotskaka. Den här är min guilty pleasure. Det här är så Det här cravar jag varje gång jag är bakis. så jävla färsk också. Ja, ja. Alltså det här, det hittar man inte vart som helst. Ska jag säga. Alltså, Alltså det ska sägas. Det är bara... Får du betalt av Joe and the Juice för att göra den här videon med mig nu? nej. Va? Du tror det för att jag säljer den här? Nej, jag ger den. Sånt där håller inte jag på med. Men vet du vad jag har hört? Att det finns ett sånt kort där man har liksom, där man kan få gratis. Ja. Gud, alltså Tom Hardy när jag bodde i London, han kom in varje lördag. Han har ju det kortet. Va? Han använder inte en enda gång. Gjorde han inte? Nej. Men han betalade. Ja. Han ville inte ha något gratis. Han kom med liksom sina ungar och bara så här. Så. Vilken är den kändaste personen som har kommit in på när du har jobbat? Nej, men det är väl han, tror jag. Nej, Elsa Hosk för fan. Det här var ju faktiskt en rolig story. Ja, det här det är var min min dröm. första vecka på, alltså då jag var juicer. Sluta. På Alltså i Kungsgatan USA. i Sverige. Nej, I i Stockholm. Sverige? Ja, jag började ju där. Och så, alltså det här är faktiskt sjukt. Och då så kommer hon in. Jag har liksom inte koll för man lär ju sig inte första veckan. Och så här, ja men gud det finns sådana kort. Hon har ju det här Black Card. Kommer in och bara så här, ja jag fick det här i USA liksom. Jag vet inte om det funkar här i Sverige också. Alltså jättehandboll, jättesnäll. Och jag är så här, jag bara, låt mig se det här kortet. Så kollar jag på det och bara, jag tror att det är så här grannrabatt. Alltså 10%. Och hon bara, okej. Och jag bara, ja 10%. Och sen kommer min barchef springande. Nej, alltså hon får ta vad hon vill. Alltså vadå 10%? Och jag bara... Såg du inte vem det var eller trodde du på riktigt Alltså hon då hade visste jag grannrabatt? inte vem hon var. Och sen så också, alltså det här var ju 2016. Och då så kollade jag på henne och bara, ja men 10% är ju ändå bra. Alltså det är ju rabatt. Vad fan. Och hon var såhär, ja det är ändå bättre Alltså du har ju än något. grannrabatt, det är Ja. 10%. Alltså, Men hon jättebra. var också så trevlig och var såhär, ja alltså vad fan. Nu måste vi pipa upp på rooftopen. Nu går vi upp på rooftopen. Och kolla liksom Let's utsikten. fucking go. Wow. Ja. Så här kan ni liksom njuta av... Här går jag upp och tar mina samtal när jag liksom har något långt möte att lyssna på. Snälla. Jag hade lite födelsedagsmingel här. Skitfett. Nej men gud, och sen här kan du komma upp. Så du får se lite. Fy fan Det här vad är mitt trevligt. rike. Kolla Simba. Alltså Ute Simba, där. allt det här. Allt det här är vårt. Där bor ju Bella Hadid. Och den köpte ju hon från Kasper Basse. Alltså the founder of Joe and the Juice. Nej. Ja. Sen så bor ju Taylor Swift ditåt men det är bakom någon byggnad. Och Justin Bieber, Hailey Bieber, Beyoncé och Jay-Z har ju en lyan där också. Tribeca, det är ju liksom... Det är där de hänger eller? Ja, det är dyrast. Det är liksom. dyrast. Vart är det du bor? East Village. East Så det är Village. liksom ett stenkast härifrån. Man vill ju bo vad nedanför hyr 14 Vad hyr du din lägenhet för? 3200. 30... 2000. Men det är ju inte alltså jo det är ju jättemycket pengar. Nej, Men alltså jag har ju jag tänker att fått här- alltså, bästa kapet av alla mina kompisar. Ja, du Alltså, det är har ju det. helt sjuka hyror. ja, att du bor ändå så centralt också. Alltså, jag tänker, Ja, exakt. Men att det kostar så jävla mycket pengar. Sen så bor man ju liksom före, alltså om du kollar på många av de här byggnaderna är ju före kriget byggnader. Och det är ju sån jag också bor i. Ja. Sen har vi ju de här nya schabraken liksom
som Frank Oceans. Alltså, då tredubblar vi hyran. Liksom. Ja, där har man inte råd att bo. Nedanför 14, det är där liksom alla locals hänger. Så det är downtown, där finns alla bästa restauranger, det är lite lugnare. Allting ovanför 14, det är ju midtown. Ja. Högst kriminalitet, för det är bara turister. Lätta att grabba väskor från och sånt. Och sen så är det ju Upper East Side och Upper West Side, det är för off. Ja. Sen så bor lite familjer där och det är ju trevligt. Men, Ja, men det känns så jävla off. här nere är allting. Så flyttar man till New York, då ska man inte bli så här lurad och bara, men gud, det är Upper East Side man ska bo på. Men också jag tänker så här, om man kommer hit som turist så ska man inte heller bara hänga där i liksom... Där uppe? Nej. Ja, exakt. Nej. För Eller då i får du ju mitten. också bara skitmat, alltså turistmat. Ja, turistmat och man får också bara stressen och det är mycket folk och det är, ja men... Alltså första gången jag var här, då ville ju min mamma gå till Fridays på Times Square. Åh, så klart. Alltså värsta jag har varit med om. Fy fan. Men vi älskade ju Fridays i Stockholm back in the days. Ja, men det är inte... Men här är det så. här, det var så vidrigt. Alltså de slängde på maten och bara, det var verkligen så här, get out of here, we don't want you here. Men okej, nu ska du vidare. Ja. Nu ska du hålla i ett event. Yes, Running. Run Club for Joe and the Jews. Vi Run har det Club. en gång i månaden här. För alla är så, alltså kolla på det här. Det ser ju liksom så fullt av människor ut och det är så många som bor här. Men det blir också ensamt för vissa. Nu är jag ybersocial, men alla är ju inte det. Och då sitter ju folk ensamma i den här staden. Och då kommer de till alla run clubs liksom. Det är många som springer här. Ja. Och jag pratar med många där och de är liksom så här, oh this is my way of just feeling like I'm a part of something. Nej, det är så det är fint. fint. Ja. Och då är jag så här, men gud, kom. Alltså, träffa oss en gång i månaden då. Ja, för då håller ni dem och sen så delar ni ut juicer och lite... Exakt, lite merch och liksom, man får springa och känna att man är en del av någonting. Fan Och vad det fint, ska man hitta någon ny kompis? Okej, nu har du liksom slutfört din running club. Ja, alltså de har sprungit, fy fan, nu har älsklingarna. alla liksom dragit hem. Eller snart, det är vissa kvar. Men vet du, jag fick ju en chock att det är som fest. Ja, jag står ju och bara, Ja! alltså jag får ju liksom så här, jag är ju på Ibiza liksom. Jag Alltså bara, du, ja. blir DJ. Ja, men och de drogs ändå med och var så och dansade. Ja, nej men alltså jag tycker att det är så vackert att så här, folk come together. Det är så många idag, vi pratade innan de började springa. Jag bara, hur många är här själva? Och jättemånga som räckte upp handen liksom. Och jag var så här, men gud alltså, come together, find some new friends. If you don't have any friends, that's what you're here for. Alltså, Och gud, det är du så skulle många som verkligen kunna flyttar till bli New en York. sån amerikansk, du vet, exakt, coach. Ja, coach. Life coach. Life coach. Hade älskat. Alltså Tony Robbins, alltså Men en jag- sån skulle du kunna bli. Ja, kanske. Ja, det här är då en ny smoothie Det som jag här är ska testa. Trust Your Gut. Gud vad spännande. Vad tyckte du? Gillar. Vad är det i den? Är det lite rödbeta? Oj, det här är en av de här nyare som jag inte har pluggat in. Jag ska plugga in den på måndag. Det är beetroot powder. Ja, men Visst är det det? Ja. Och sen är det ju alltså så kefir glad. som är den här märkliga yoghurten som jag aldrig har testat. Och sen så är det, och det ska ju vara jättebra för magen. Så är det jordgubb. Ja, det är lite så Och så här lite bra andra grejer. magiska grejer. För den är lite så här syrlig typ. Den är Ja. jättegod. Okej, så nu har vi gjort den här grejen. Ja, Du har varit och jobbat Ja. och nu ska vi då vidare. nu ska vi vidare. Och vad ska vi göra nu? Alltså jag har så mycket roligt planerat för dig så att du kommer dö. Alltså nu ska vi ju vidare till världens bästa varuhus när det kommer till beauty products. Och alltså älskar. du kommer dö av hur det är liksom jag setup. kan tänka mig. Allting är liksom setup som lite så här designer, alltså showvisning. Så det är kläder och så är det beauty products, designermärken. Det finns ju bara i Frankrike och New York och Qatar. Så det här är ju liksom Jag New Yorks tror dröm. att jag vet, för någon har tipsat mig om det här och bara det här är det sjukaste. Ja, du kommer dö. Det här är så roligt. Ja, det blir så jävla kul! Fortsättning följer! Nu jävlar! Den
här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Lyko och koden Emelie20 ger er 20% på nästan allting inom hos Lyko. Så pass på nu om ni behöver fylla på med någonting eller att ni vill testa något nytt eller köpa någonting kanske inför nyår. Och den här koden funkar både i butik och online och jag tänkte att jag skulle visa er den här härliga holiday-looken med lite sista tips inför det nya året. Först ut börjar vi såklart med basen och den här foundationen från Pure har jag haft ett bra tag nu och ni frågar alltid vad det är jag har på grund av glowet och det är den. Sen så har vi It Cosmetic och deras concealer som är väldigt täckande men creasar inte, den är också vattenfast. Bronzer från Isadora som jag älskar för att bronsa till looken och kolla in de här fina blushesarna från Makeup Store. Finns i flera olika färger och blir så glowy och fin på huden och smälter in. Sen såklart en setting spray för att sätta allting och kolla den här härliga highlightern också från Makeup Store som verkligen gör att man får det här highlightade, varma, fina looken. Sen går jag in med en ögonskugga från Armani som är min stora favorit i nummer 22. Sen så ska vi såklart in med glitter och den här skuggan från MAC är så fin bara som den är själv. Den är ju lite rosa i tonen vilket jag älskar tillsammans med det bruna. Sen kan man addera lite extra glitter om man vill. Det här är som en krämlös skugga som du kan lägga över. Sen Lancome och deras hypnos mascara är en stor favorit sedan länge och sen adderar jag lite extra glitter på läpparna också. Den här är så fin för det är både färg och lite glitter. Och här ser ni den slutgiltiga looken med de här skimrande ögonlocken. Det är en väldigt lätt look att återskapa och allt finns länkat här under. Okej, så nu ska vi in på Princehems och här har jag någonting spännande där inne som jag har bokat för att det är en... du får se helt där inne helt enkelt. Alltså jag älskar att du har styrt Men jag tänker att liksom redovisningen av den här comes inside. Okej. Okej? Fan vad roligt. Så då får du ställa alla frågor inuti. Yes. Fan vad fint det är här. Eller hur? Alltså det ser så lyxigt ut. Ja, men det är på andra våningen det händer. Är det det? Ja, alltså jag tror att min personliga legend är här. Ja! Fy fan vad Och hon roligt. ska berätta allt om det här stället. Detsamma. Gud vad trevligt att de får äntligen se dig som de har Ja tjatat. men gud, alltså jag har ju ghostat dig, förlåt, jag ber om ursäkt. Så det är tur att han har släpat hit dig nu. Ja. Så får de ändå ett smakprov av det. Ja. Ja. Trevligt. Och jag har väntat med att säga allting om det här stället för att jag sa att jag har ett proffs där inne. Det sa Och det är du såklart sa det. jag har bokat någonting. Ja, exakt. Jag har bokat henne. Jag var så okej, vad kan man... Jag är dyrig till mig. Alltså det kan jag tänka mig. Men vadå, du är ett proffs på det här varuhuset eller vadå? Nej, inte riktigt. Jag har varit där några gånger. Han överdriver lite kanske, men alltså, det är väldigt coolt här. Ja, det är jättefint. Jag sa det att det är massa beauty här. Ja. som jag Och har hört om. grejen är att deras tanke är att man kan köpa champagne. Vanligtvis får man det ibland. Och så går man runt med sitt glas och hoppar. Då Oj! spenderar folk mer pengar. Smart. Det är så jag funkar. Ja? Det är ju preppat. Så här är det att man kan ta. Men hur lärde ni känna varandra? Ja, berätta. Alltså vi har ju 3 olika stories. Ni har det. Ja, Timmy har ju en väldigt rolig variant som han gillar att dra för människor. Som att vi var på en pentasfest som jag absolut inte tyckte var en penta. Du tycker inte det var så flott? Nej, alltså hon bara... bara, Fan, det här är usch, ju den inte ett skabbiga." penthouse. Hur kan man säga att det är ett penthouse när det inte är det? Det var mitt första intryck av henne. Men, ja, vilket inte är det bästa intrycket kanske. Men det var väl typ genom gemensamma kompisar. Ja. Och sen så... För då bodde ni båda i New York. Ja, precis. Det känns som att man dras till varandra så mycket när man är svenskar och bor någon annanstans. Ja. Alltså det är Verkligen. alltid, ni vet så om man är utomlands bara och det är en svensk. Man bara hej hej. Ja. Men Det Timmy gör är man verkligen inte. ansiktet utåt för det. Jo. Alla hans vänner är nästan svenska. Ja. Ja, du är inte lika. Nej, alltså jag har ju typ 3 vänner här. Och en svensk. En är svensk, Ja. och det är Timmy. Är det så? Jaha, så du har bara amerikaner då? Eller hitflyttade från något annat land? Ja. Men vad gör du nu? För du gjorde ju YouTube och allting, sen har du försvunnit. Jag... Det var ju så länge sedan jag la upp här på YouTube. Jag har fått så mycket frågor dagligen om jag har slutat med YouTube. Och svaret är nej. Alltså varje gång någon har frågat så har jag sagt nej, men jag har inte slutat. Men tiden går ju så fort att jag inser ju att jag inte lagt upp sig. Jag tror senast var i maj. Jag har varit jätteinkonsekvent. Alltså min kille, han älskar dig så mycket. Alltså vi brukar alltid kolla på dina YouTube. Så han bara, vart är hon New York-tjejen när vi ska kolla på YouTube? Han bara,
Varför lägger hon aldrig ut någonting om New York-tjejen längre? Alltså, jag jag har bara, blivit I så- don't know alltså. Morgon! Så nu är vi på vår hot girl walk. Nu ska vi till Juice Generation och köpa acai. Det här är utsikten, ser man det här? Alltså det är så fint. Nu sitter vi bara här i skuggan medan vi äter. Bryant Park, ni vet biblioteket jag brukar plugga i. Och det här stället där jag var med Rocco Italienarna som ni har sett tidigare vlogg. Nej, alltså jag har blivit så inkognito. Varför? Men inte medvetet, men jag tycker typ att det har varit lite skönt. Jag har typ gillat att jag har blivit som mer av en businesswoman. Och även om man kan vara en businesswoman och göra YouTube så har det tagit upp för mycket av min tid att jobba corporate. Så att jag har liksom inte haft tid. Nej. Och sen även om jag har haft tid så har jag valt att kanske inte prioritera det. Så du kommer inte tillbaka? Jo. Ja, du gör det? Ja, jag gör det. Gör Det du? är roligt. Ja. Kör du? Ja, men jag har hört det så många gånger också. Så han tjatar ju alltid på mig. Jag är alltid såhär, nej men jag... Så du ska kommer börja? tillbaka. Ja. Fan vad kul. För du jobbar väl kvar på det märket som Ja. du... Ja. Så jag är lite senior manager, credit director för alla photoshoots. Ni gör så jävla snygga grejer. Ja, gud vad Alltså kul. jättefina saker. Mycket såhär collabs Ja. med Stanley och Väldigt olika mycket Target fint. och olika grejer. Är du beautyintresserad? Ja. Ja, du är det? Ja. Kul. Är du Timmy, är du beautyintresserad? Ja men alltså för att vara grabb, ja absolut, men inte på tjejers nivå. Jag har testat vissa grejer som du kommer få se senare liksom, som jag Just det. gillar. Ja, du har ju en liten... Så att jag har ju precis lärt mig vissa grejer. Ja. Kul. Har du några favoriter här? Vad gillar du för typ av, är det liksom fransk beauty eller Jag mixar gillar väldigt du? mycket fransk beauty. Men jag är också ganska enkel. Jag tycker enkel funkar bäst för mig. För jag har haft mycket problem med min hy när jag var yngre. Och då känner jag att om man över... De här älskar jag. Ja, jag med. Men det är en sån basic produkt. Som jag känner alla har. Jo, men det är otroligt. Alltså, det är därför typ fransk hudvård är så nice. och För att det är så Vichy lätt. också nice, den här, Exakt. Vattenkräm. Ja. För det här är franskt, eller hur? Exakt. Ja. Ska vi ha ett glas bubbel? Ja, Ja. men såklart vi ska. Men jag sa det, och det här måste ni liksom bekräfta. Hur gammal är du? 26. Ja, och du är ju ändå 32. Två. Ja, Ja. för när jag var så 22 och var här, då tyckte jag det var så jävla fett. Allting var så coolt, tempot var kul. Tycker du när du blir liksom äldre att du vill slow down lite och tycker inte det är lika kul? Nej. Nej, det tycker jag inte. Ja, men verkligen. Men alltså det är också att det finns lite både och. Ja. Alltså känner jag. Det finns lugnare områden, mer tempo. Ja. Man kan välja vad man ska göra, allting finns. Det är ju liksom så här, exempelvis, vi går inte på klubbar Nej. alls. Nej. Vi hänger ju inte på, alltså vi hänger ju inte på de här energiska fjordsarna liksom. Nej. Alltså, vi... Okej. Nej men alltså... Vilka är Ja, de du är här lite energiska fjortis. fjortisarna? Nej men alltså... Finns det några du menar då? Nej, Klick? Nej. jag skjuter inte så vitt. Nej. Men de som går alltså på liksom klubbar och det är fart och fläng. Vi, eller jag i alla fall, men du har blivit lite gubbig. Att så här, vi vill sitta, höra du? varandra. Ja. Alltså hon går ju till Casa Cipriani och jag tycker till och med att det är för gubbigt för mig. Du har blivit en Ja, riktig sån. men lite så att man... Alltså jag har inget problem med att gå ut och klubba stundvis, tycker jag är kul. Men jag älskar att ha middag och drinkar. Och jag kan gärna dricka alltså, mycket drinkar och sitta där jättelänge. Men sen tycker jag det blir aldrig roligare än klockan 12 på natten. Nej, det är jag håller med. exakt Det det jag blir menar. aldrig Nej. roligare. Det roligaste Alltså, det är har att man göra inte. ordning sig, välja sin outfit, gärna en ny outfit. Det ska vara liksom nya skor, ny klänning, sitta i taxin och vara redo. Fet taxi, rulla in, trevligt. börja med en drink, går in på vinet, förrätt, varmrätt, efterrätt, sitter där i timmar. Så kommer folk in, fram, kommer hälsa, flörta. Så sitter man där. Och så njuter man. Men du är inte i ett förhållande nu? Nej. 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 Så då får de gärna komma Ja, de på får löpande komma. band. Men jag tror att jag är ganska så här, jag tror jag är väldigt intimidating. Utifrån en killes perspektiv. Ja. För att jag har inget intresse utav män. Så att jag tror att det kan vara ganska läskigt. Ja, För men att jag det gör letar att de inte vill. efter uppmärksamhet. Nej. Så då kan det vara lite så här ibland att de är så här, vågar alltså, se om jag bits liksom. Ja, men det håller jag med om. Vi har ju sett det in action. Alltså, och då är hon ju väldigt så här, duktig på ögonkontakt, ifrågasätta och liksom vara lite närgången. Så att då blir det ju liksom så här, hon blir nästan den dominanta liksom, som har koll på allt. Alltså när det gäller hur man för sig och Men frågar du är ju också frågor. så ung. Alltså jag tänker det är så kul att bara leva här Ja, singel och ja. bara ha svinkul. Ja, i Sverige tycker jag att vi har haft en ganska skön kultur av att du har kunnat, ja men kanske vara sexuell med någon första kvällen du träffar dem. Ja. Men här är det väldigt mer traditionellt skulle jag vilja påstå. Det är är väldigt så här, du går på dejter,
Du ligger inte inom tredje dejten. Liksom, det är väldigt traditionellt och det har gjort mig väldigt pryd. Ja. Men det sa jag till dig i taxin, att det känns som här är datinglivet också att man blir lite mer uppassad än vad du skulle bli i Sverige. Ja, absolut. Så det måste vara kul att dejta här. Ja. Dejtar du mycket här? Nej, det gör jag inte. Nej. Jag är ju ganska bra på recycling. Alltså lite Greta Thunberg på mig. Ja, du använder åt det. Ja, jag är bra på att återvinna tillbaka. liksom. Ja. Nej, men till exempel bara nu när jag var hos en kille så när jag på morgonen så hade jag betalat en drink som jag tycker är normalt. Ja. Sen tycker jag att en man alltid ska betala. Men jag har inget problem med att betala själv. Men jag gör det gärna utan att det blir awkward. Så att typ, jag signar när han inte såg. Ja. Och då fick han ju panik över att jag hade betalat en drink. Så han kom ju med en bunt sedlar och skrev med så här $500 liksom. Och det är ju så här, då är jag så här, absolut inte. Då blir det så. Då blir det så här jättekonstigt också. Men alltså, eller i alla fall de killar jag har träffat vill absolut inte under några omständigheter att jag tar upp min plånbok. Nej. Men tycker du att det känns lite nice? Jag gillar det. Ja. För att jag vill vissa alltid känna mig feminin. För att jag vet att jag kan betala för mig själv och de vet om det. För att jag har det jobbet, jag har det jag gör. Och det är samma sak med dig. Liksom, att man kan alltid betala. Sen nu, du har ju varit bra på den som alltid varit betalat för dejten. Ja, jag har inte blivit bjuden på ett skit. Har du inte? Nej, men, och Louise bara, men vad fan är det som händer? Och hon bara, du är ju för snabb med kortet. Typ. Och så har det inte varit. Jag har ändå så här, testat lite gränser. Sen är jag så här, kommer kypan. Alltså vi kan inte sitta här och hålla på. Nej, liksom, då måste ju någon betala. Då måste ju någon Nej, det är det betala. värsta. Men där har jag alltid tagit rodet. Men det har jag inte problem med. Men däremot så kan jag tycka att det är lite kul att så här, men då får du ta något annat. Att så här, men gud, jag har hittat ett nytt ställe vi ska till. Eller Ja, det kan ju inte fortsätta att du fortsätter betala då. Eller? jag dejtade en danskille här. 3 dagar i rad betalade jag. Nej, men då är det jag som fick inte ens en red taxi. flag, red flag. Och han var äldre än mig. Så att, ja. Du fick inte ens en taxi. Nej. Skickar killar här typ och hämtar upp en i en Ja, taxi? ja. Alltså det var också så här, killar ska alltid boka Uber-killar. De ska alltid fixa. Men en sak jag undrar mer, det är att när man liksom flyttar till New York, vi pratade ju om att det är så jäkla mycket dyrare här än Sverige, men man tjänar också mer pengar här. Men jag tänker att man vill göra så jävla mycket saker hela tiden. Hur får man det att inte bli en ångest av att man bara, har jag råd att göra de här grejerna? Alltså, för det känns som man vill göra någonting kul hela tiden. Jag hade ju inte velat sitta hemma och äta nudlar. Nej. Om jag bor i New York. Men när man väl bor här så blir det ju annorlunda. Alltså då liksom, det är ju klart också så här, allt vad det kommer med hälsa och sånt. Alltså, vi äter ju ganska nyttigt på vardagar. Sen kan vi köra middagar med varandra, absolut, och då prisar det iväg. Men typ nyttigt kan ju vara ganska billigt också. Lagar Jag tror vi är ganska lika schema vanligtvis. Att på måndag till torsdag eller måndag till onsdag så äter vi bara hemma. Och när jag är hemma, alltså jag lagar ingen mat. Hon lagar, men jag lagar Men jag köper mat. Och sen köper man ju mat till lunch liksom på jobbet. Men då är det så här nyttigt, måndag till onsdag, vi går upp och tränar varje dag, man har liksom det schemat. Väldigt så rutinbaserat, går till jobbet fram och tillbaka. Och då blir det ganska normal levnad. Alltså sen blir det ju dyrt varje dag såklart. Men inte restaurang varje dag. Och sen från torsdag till söndag så käkar jag ute. Ja, du gör det. Då får du passa på någon dejt. Alltså, då... Man borde ju göra det. Men det är det jag tänker, det livet är ändå ganska extra. Alltså mot vad många har. Det är väldigt osvenskt. Alltså, exakt, att äta ute så många dagar, göra grejer. Många är ju liksom, går till sitt jobb, går hem och gör inte jättemycket mer. Men... Alltså man vågar typ inte riktigt, eller jag vågar typ nästan inte prata om livet man lever här. För att det är otroligt ovanligt. Och det är väldigt stickande i folks ögon. Men upplevde du det när du gjorde YouTube? För jag kunde tycka att det bara var kul att kolla på. Ja, men jag tycker att det är kul. Men jag förstår ju att jag lever en väldigt orealistisk vardag. Och det vet ju jag ju om. Och det tror jag också kanske gjorde att jag slutade lite med YouTube. För att desto mer pengar jag tjänade, desto mer jag jobbade, desto mer extravaganta saker kunde jag göra. Och det är väldigt onormalt för en människa som har en vanlig lön i Sverige. Och det är liksom det är ingen vanlig människas lön eller liv. Nej. Och det kan jag tycka är lite jobbigt ibland. Alltså att känna att man ska dela med sig hela tiden, att det ska vara så flådigt och vad ska vara så, medan både jag och Tim vill också de dagarna när man spenderar liksom $20 om dagen, alltså bara gå på promenad hela dagen. Att det tycker inte jag förklarar vår personlighet. Att det kan bli ganska ytligt liksom.
Men hur ser en helt vanlig vecka ut? Då jobbar ni liksom och bara går och tränar och sen så är du ute lika mycket? Ja, men jag är ju också så här übersocial. Alltså, så att ibland är det jobbevents och liksom sådana middagar i veckodagarna. Och sen så tränar jag ju och lever så liksom absolut måndag till torsdag. Jag kan ju typ bara gå ut en gång per helg. För jag är ju liksom, blir ju bakis. Det händer ju efter 30. Och där blir jag ju upptvingad av den här. Alltså varje dag efter. så. Hon ringer ju alltså som en galning. Och det är liksom, jag ligger och sover, det burrar i hela sängen. Och sen bara, Sant Andreas nu ska vi på lunch liksom. Nu ska vi se. Och sen sitter hon där och bara, ska vi ha ett glas eller? Och jag bara, nej jag kan inte. Och så bara, jag lovar, det här kommer vara jättegott. Att det kommer vara det godaste vin du har smakat. Och så pressar man i sig och sen är man tillbaka. Men ni känns båda så jävla glada och positiva personer. det är ni, eller hur? Vi är aldrig negativa. Nej, men har Speciellt ni någonting tillsammans. som kan göra er där ni är så här, okej, den här situationen eller de här grejerna gör att även jag blir negativ eller på dåligt humör eller less. Alltså, får ni någon gång en dipp? Ja, men alltså, jag tror vi är så himla bra på att kommunicera. Så att jag tror att aldrig vi kommer till den dippen. Nej. Skulle jag vilja påstå. För Alltså, du tänker att ni ventilerar ut saker typ? Och så här, sen tycker jag att det är så jäkla mänskligt att man kan vakna upp en dag och ha lite ångest och vara lite trött och lite så. Men det är ingenting som jag tänker på. Nej, vi kommer ju aldrig till en dipp med varandra. Alltså, men däremot så kan jag är en sån som kan grotta ner mig. Ja, och jag kan grottar ju ner mig alltså då, hemma i liksom så här våldtäktssiffror och allt det hemska som händer i världen och liksom folk som dör. Och då så blir jag så här, jag hatar hela mänskligheten. Och så, här, så tar jag pauser från nyheter för jag inte kan kolla på det. Och sen kan jag vara så här, men nu vill inte jag svara på mina kompisar för att jag behöver vara själv. Liksom. Det behöver jag typ vara en gång i veckan. Men det speglar inte min personlighet. Alltså, så här, det drabbar inte andra när jag grottar ner mig. Utan så här, då har jag den stunden för mig själv. Men den stunden är fruktansvärd. fruktansvärd. Men du är inte så ångestbenägen i övrigt? Inte alls. Nej, utan det är mer Ingen att du ångest. ibland går in i det. Du kan inte heller vara jätteångestbenägen. Nej, jag tror på riktigt att om man har, om man mår bra i sig själv, om man trivs i sin egna tillvaro, om man tränar, jag tror träning är ett stort påverkan. Jätte. Och om man rör på sig och man har rutiner, då tror jag att man verkligen kan må bra. Men man måste hitta ett så här en inre trygghet. Ja, och kanske en sån rutin. Ja, Liksom. och människor du litar på, vill spendera tid med och människor som ger dig glädje. Men när flyttade du hit och varför flyttade du hit? 6 år sedan. Ja. Och då pluggade jag. Samtidigt? Ja. Ja. Du var någon månad innan mig tror jag. Ja, vinnare. Men jag pluggade. Ja. Och sen så graduate jag, började jobba och så började jag jobbat upp mig. Ja. Men då känner ni inte varandra från Sverige? Nej. Nej, Vart är du uppväxt? Stockholm. Ja, så ni är båda från Stockholm? Ja, Täby, Danderyd. Så, alltså, Det är men, väldigt men det privat. är ju alltså, precis just det där med ålder. Alltså, i Sverige, då hänger man ju med dem i samma ålder. Ja, gud, ja. Och i Sverige hängde jag bara med 93. Ja. Sen när jag flyttade utomlands, då blir det lite som så här, Samantha i Sex and the City. Lite så här, gammal, har inga barn och liksom lever ändå som en 30-åring och lite flex. Skål! Skål hörni, gud vad Skål. trevligt. Alltså, välkommen till New York. Gud Ja, vad trevligt. Fan vad verkligen! trevligt. Alltså wow, vilket Vem gäng. kunde ana att det skulle bli så här bra? Åh, vad gott. Nu undrar jag så mycket, vad ska du göra en lördag som denna? Jag ska till St. Ambrose. Jaha, Så jag såklart. ska ju den Du ska, ja. Vad är liksom era topp 3 ställen? Om ni får välja 3 restauranger. 3 restauranger. Den måste ju vara där för att vi är där mest. Sen skulle jag nog säga RH Guesthouse. Ja. Banana split, 10 av Otroligt 10. vacker restaurang. Alltså ni måste dit. Vackert. Och jättegod mat. Sen Sartianos typ. Skulle jag vilja påstå. Vad är det för typ av mat? Det är jättegod italienskt. Världens godaste lobsterpasta, kaviar, cannolis, Och lasagne. lasagne. Fan vad trevligt. Alltså jättegott. Verkligen. Vart ser du dig själv om 5 år? Bra fråga. Jättebra för det. Om 5 år, då är jag 31. Så då har jag absolut gift mig. Jag har absolut i alla fall ett barn. Okej. Ja. Jag har ju alltid haft så här att jag vill vara ung mamma och ung gift. Men så att jag tänker att jag är gift. Jag tror att det kommer vara med, min dröm är ju en brittisk man. Okej. Ja. Jag vill ha lite det här Varför brittiska. flyttar du inte till jämfört. London? Därför att jag gillar den levnadsstandarden man kan få här. Då är London kanske bäst i Europa för att få nära
alltså lite likt. Men det är svårt att få. Det, går, alltså, det är svårt att få den lönen, det jobbet som man har här. Ja. Men jag tror att jag kommer ha ett townhouse på Upper East Side. Hus i Hamptons. Jag tror på henne. 100%. Ja, såklart. Alltså, du är riktigt så old money person, det hör jag. Hus i Hamptons, åker ges ut med inte, helikopter på helgen. Alltså väldigt så. Och sen ett hus i typ Stocksund. Och så kör jag att mitt barn får lite 50-50. Så här 50 New York, 50 Stockholm. Och blir Så på New ni York. åker ändå till Stockholm och bor där lite? För min familj och mina vänner är jättenära. Så att alla hamnar ju, vänner har ju du här, men också i Stockholm. Men alla mina nära vänner är ju i Stockholm. Känner du dig liksom stressad då? Att det är liksom bara 5 år bort? Nej men typ inte, för att jag tror att eftersom jag inte dejtar, så sa på din fråga. Så att när jag väl träffar någon, då tror jag att det kommer gå väldigt snabbt. Att jag kommer veta, för att jag letar så mycket och typ bollar med Timba, nej men det här är fel, bla bla. Så när jag träffar någon, då kommer till och med du veta samma sak med dig. Att jag tror att vi kommer hitta någon och då kommer det gå väldigt snabbt. Just så att det har varit så selektiva, skulle jag vilja säga. Verkligen. De som är svårast att dejta är ju de som har varit singlar, alltså länge. För att liksom, man är ju så trygg med att vara singel. Och där är ju vi väldigt lika med ändå att så här, vi mår inte dåligt av att vara singlar. Nej. Men då blir det ju också att så här, men då ska det ju vara någonting bättre som kommer in i mitt liv. Som inte blir att man ska kompromissa för mycket. Och där blir man ju svår för att man måste ju släppa på gasen lite. Att så här, allting kanske inte är 10 av 10. Men så här, vart kan jag böja lite? Och då är det skulle ni kunna tänka er att böja lite då? Alltså Ja, för, det är är det liksom pengar, är det personlighet? Alltså, Du hade inte böjt för Nej. pengar. Nej. Jag hade kunnat böja för pengar. Jag kan vara den som provide, absolut. Men sen hade jag inte böjt för alltså, att någon liksom är tråkig, inte social eller typ vill inte vara ute och äta och lyxa till det. Jag gillar ju verkligen att lyxa till då. Alltså fan, det är vissa kvällar då vi har liksom dressat upp som om vi ska på bal bara för att vi tycker det är kul. Liksom. Grejen är, jag vill inte att det ska låta ytligt där med pengarna. För grejen är, det enda jag tänker är att det som jag tänker, det finns en tjej på TikTok som heter Becca Blue. Hon är en jättevacker asiatisk kvinna som är magisk liksom. Och hon sa det här så jäkla bra. Att för mig handlar det om att jag vet ju det livet jag kan leva. Jag vet ju vart jag kan resa, vad jag kan köpa, det livet jag kan leva ensam. Så om någon kommer in i mitt liv, då måste de ju kunna leva den standarden som jag lever, eller mer. För att jag kommer ju inte böja på mina gränser för någon annan. Nej. Då känner inte jag att jag vill provida för en man. Då känner jag att så här, jag är redan självständig som jag är. Så då vill jag gärna ha någon som möter det. Och vill lite samma sak. Alltså så här, vill resa och upptäcka världen. Liksom, är intresserad av lite samma sak. Liksom. men om du hade träffat någon och han inte har så mycket pengar, så du vet så här, jag kommer inte kunna få det livet. Nej, Hade nej men du det en- gör ju ingenting. Alltså, Nej, det hade men inte jag det. tycker att det är... Jo, det gör nej, det. nej, men jag tycker att det är fel grej. Jag tycker att det är ambitionen. Hade För du- jag tycker att det är så, I hear jag vill you. ha någon som är lika ambitiös. Alltså även om det inte är pengarelaterat. Om du har en passion om någonting och vet väl att du ska komma till det målet och det inte handlar om pengar, då tycker jag att det är jätteattraktivt. Jag tycker det är väldigt attraktivt och sexigt med en man som vet vad han vill och är bra på det han kan. Och då tror jag att pengar bara kommer med. Liksom. Men det är ingenting som definierar någon. Nej, jag fattar vad du menar. Man vill ju bara ha någon som är driven och vill saker och vill framåt. Jag vill veta mer, liksom, vad tränar ni? Kul, alltså vi älskar att träna tillsammans. Det är bland det bästa jag vet skulle jag säga. Och det är ju när Louise tar med mig till Casa Cipriani. Som har liksom, jag menar alltså lyxduschar, lyxschampo, lyxhudvård. Allt det finns ju där. Jag står ju liksom och bara rör öronen och det finns det ena och det andra. Och det är, vad heter det? Pilates? Nej. Jo men det är sån, typ vinyasa pilates. Men är det liksom ett Soho House, är det ett sånt ställe? Eller vad är det? Alltså 10 gånger lyxigare. Det är Soho House en är- members club, eller? Ja. Och sen, är det där Air One ska öppna? Vilken members club är det som ska få Air den One? som Air One ska öppna i, då är det en initial fee. Alltså du måste betala för att bli medlem. En initial fee. Nej, men det är nog helt på sjukt, eller? $70,000. Alltså 700 000 kronor. För det här är en paddelklubb. Det är liksom inte så här... Nej, det är inte mer än det. Jo, Utan det är en paddelklubb på typ restaurang. Och så finns det spa. Och sen ytterligare då ska du betala en... du ska betala det för att få för gå? att bli medlem. Oj. Sen varje år ska du betala $8,000. Så då alltså, betalar du $80,000 om året.
Och det här tycker jag, där går min Där går gränsen. Där går gränsen. Ja. Men det känns som du verkligen har levlat upp på ditt jobb. Ja. Eller hur? Ja. Alltså det känns som du Jobba är hårt, liksom... liksom. Ja, exakt. Men det är lite som den här scenen i Devil Wears Prada när hon kommer in, när han Hathaway, så börjar hon gråta för han, Nigel heter han tror jag, med glasögon. Och han bara, alltså vad håller du på med? Folk hade dött för ditt jobb, alltså skärp till dig. Alltså vad håller du på med? Och hon bara snappar. Och bara nu ska jag visa vad jag går för. För att det är ju inte lätt, alltså det är jättetufft. Alltså det är mycket ups och mycket downs. Liksom. Och det kan vara väldigt ensamt. Men man har fått jäkligt mycket på in på näsan. Ja. Är det ditt drömjobb eller har du någonting som du bara, nu jobbar jag här Ja, och sen... nej. Alltså hon är ju min bästa kompis, hon som är Gustav. Men jag kommer jobba där några år, jobba lite mer och sen så är det andra grejer. Andra grejer? Alltså egna grejer? Jag funderar lite på det. Men jag gillar ju hellre att vara, jag behöver inte vara så mycket framför kameran, jag gillar att vara bakom kameran. Så jag älskar ju att vara director. Det är ju liksom... Kommer du inte köra liksom, även om du börjar göra YouTube, kommer du aldrig vilja bli en väldigt stark profil? Nej. Så inte samarbeten och göra mycket det? Nej. Men jag tar gärna med folk på resa. För jag tycker det är ganska kul att så här, vara en svensk tjej som växte upp i Täby, liksom underbara förhållanden och liksom min familj och allt det där. Men att komma hit och jobba och göra det jag gör nu, det tycker jag är kul att ta med folk på, att här, ingenting är omöjligt. The sky och the stars are the limit liksom. Det tycker jag är jättekul. Du har aldrig haft som mål att bli känd? Nej. Har du det? Alltså jag är ju ganska ny. Jag älskar ju allt som alltså, är inom det kreativa. Jag gick ju liksom skådespelarutbildning efter gymnasiet och jag älskar ju också alltså mycket med vad som kommer med. Och det är ju lite så här glorified verklighet, folk är positiva. Jag älskar ju det här liksom, se varje dag som om det vore den sista och det kommer ju mycket i det, alltså i den världen. Men det jag älskar med TikTok, för det är TikTok jag håller på med, bara. Alltså YouTube hade jag aldrig orkat. Instagram, det känns liksom influencers. Jag känns ju mest som en kreatör som älskar att klippa och jag tycker att jag är ett geni på det. Så att, Nej, alltså självförtroendet går inte att klaga på. Och nej, men, Och jag är ju ett geni på det. ja, men alltså så här helt monotont, jag är ju ett geni. Ja, men jag tycker folk är så dåliga på att klippa på TikTok och det blir liksom tråkigt och man hinner swipa bort innan det liksom händer någonting och där tycker jag verkligen jag har hittat min grej, för jag tror verkligen det har varit min grej att så här, jag började för typ ett år sedan och sen har det spannat iväg på att jag kan timing liksom. Jag älskar att skapa, vare sig det är alltså vara programledare en vacker dag, hade varit dröm. Det tycker jag det här passar Tim så bra. Det hade jag älskat. Jättebra. Jag är ju ett stort fan. Du är ju en showare. Ja, jag är ju fan av Per Lernström. Alltså så här stå liksom och hosta Idol. Ja, det är det du skulle kunna göra. Det hade varit en milstolpe, absolut. Jackson, you know it's in the way you move. You make me feel like Michael Jackson. You know it's in the way you move, way you move, way you move. You got me singing. Känn på köttet, mörtar, saftig. Den här fick jag rekommendera av Sofia Henriksson, Sveriges mästerkock. Hon har koll kan jag säga. Okej, och vad tyckte du om börjaren? Alltså vet du, det är en av de saftigaste och liksom mest, alltså den är ju väldigt simpel, men den är perfekt. Ja. Alltså det är liksom med den där löken, osten, början är så jävla saftig och brödet är så fluffigt och trevligt. Gud vad jag älskar att du blev glad Ja, av men det. och hela att du gillade vin det. och allting. Ja, verkligen. Alltså allting är så trevligt. Alltså, och förrätterna den är var så liksom, goda. ja, den är verkligen inte torr. Absolut inte torr. Men jag gillar också, du vet så alla ska göra burgare med så 70 olika tillbehör. Jag vill inte ha det. Nej. Jag vill ha liksom Behöver ingen löken jävla och... sallad eller ketchup. Nej, absolut inte. Onödigt. Hatar ketchup. Nej, jag tyckte det var så jävla gott. Och den här vin är så trevlig Ja, också. Frihetsgudinnan och Empire State Nej, men alltså Building. du tar med mig på så trevliga grejer. Jag förstår ingenting. Ja, men äventyret är inte klart. Det är inte än. slut. Vi fortsätter! Och nu ska vi till St. Ambrose.
Och där väntar ju en av mina bästa vänner, Vendela, som är skitstor TikTokare. Och också min favorit på TikTok. Är det så? Ja. Men jag tycker också det är så roligt att du inkluderar massa trevliga personer här i programmet. Ja, bara svenskar också. Men ja, jag har ju så många mysigt. svenskar här. Men jag vill ju också att du ska få liksom, alltså den här välkomnandet. Så nu ska vi åka dit, Ja. ta ett glas Ja. och träffa henne lite. Ja. Gud vad svårt. Men du, kan inte du, för det var ju en ny uppenbarelse för mig, för du känner ju allt och alla i Stockholm. Är det Alltså, så? jo men så alla influencer-tjejer älskar ju dig. Nej. Det gör de ju. Ja, det och är du sant. är kompis med alla. Ja. Och då har Försöker jag... vara lite humble ja, det är här. sant. Och då har jag aldrig förstått, hur lärde du känna alla de här tjejerna? Ja, alltså jag tror att lite är ju gemensamma kompisar. Ja. Men ja, alltså vilka tänker vi? Lovisa Wallin gick ju i skola och liksom växte upp med Just det, ni på är från högstadiet. samma ställe liksom. Exakt, och sen så skulle ju hennes kompis flytta hit och hon kände ju inte någon och det var ju Hanna Friberg. Så det var så jag lärde känna Hanna Friberg här då hon bodde här i 3 månader. Och Så fick du liksom hjälpa till lite där? Ja, Som var så, alltså hej. vi blev så nära och liksom verkligen hittade varandra. Alltså jag blev liksom verkligen helt förälskad i henne. Jag tycker hon är underbar och så underskattad. Alltså när det kommer till, ja men alltså den hat hon har fått liksom. Hon är ju väldigt positiv och Ja, men hon är ju bara en sån härlig person. oskyldig Ja. egentligen. Och sen så på hennes avskedsfest här i New York, då träffade jag Vendela. Och det är henne vi ska träffa nu. Ja, och den avskedsfesten var inte så stor, utan det var 3 pers. För det var de kompisar som Hanna hade. Så Vendela var en kompis som Hanna hade? Nej, typ inte. Men Hanna hade inga kompisar så hon bjöd Vendela på sin avskedsfest. Det här Och så måste vi 3 fråga pers. Vendela om sen. För jag tror att det var första gången eller andra Men gången de sluta. träffades. Sen är det ju att jag har lärt känna folk via... Men Josefin Svanberg? Ja, men hon gick ju också alltså, i skolan med. Just det, för de är från samma ställe också. Exakt, så det är Danderyd. Det är verkligen så här, en ny i New York, nice kompisdejt. Det är verkligen en sån kultur här. Man ses på en drink eller kaffe, checka viben. Där sa ju Hanna att hon var på jättemycket kompisdejter här och hon var inte nöjd med någon tills hon träffade mig. Så då kände man ju sig honor. Men om du ska träffa någon, hur gammal ska den här personen... Alltså, vill du ha någon som är lite yngre eller samma ålder, äldre? Typ helst samma ålder. Man fick välja. Ja. 100%. Alltså snäppet yngre, eller? Så man håller sig ung. Va? Nej, för att jag känner också att folk, alltså speciellt i min värld, då har jag väldigt mycket respekt från att alla drar på ett bagage där de inte är accepterade av samhället och kanske inte ens accepterade av sin familj. Och då tar ju det med en naturlig osäkerhet som jag kanske inte är ute efter. Och där kan det hjälpa om du är lite äldre och har några år på nacken ute ur garderoben. Ja, men det förstår jag ändå vad du menar. Och det har inte jag hittat. Jag har ju träffat också så här, jag tror inte jag går över 36, men så här 36-åringar har jag träffat som jag känner så här, men gud fan du verkar ju reko, du måste ju ha koll på dig själv. Som jag kanske då behöver hjälpa ut i garderoben och det vill jag inte riktigt. Nej. Här är det, alltså USA är ju verkligen sämst på så många sätt. Men New York, alltså 10 av 10. Du får vara hur märklig eller speciell du Det är vill. det som är jävligt härligt här. Ja. Du får sticka ut, du får vara helt sticka ut. tokig liksom. Det finns ju sjukare människor än bögar. Så att där blir det ju så här, folk reagerar ju inte på det. Nej, alltså det är väl det minst. Alltså det är så... Ja. Bryr sig någon ens? Alltså du ser ju liksom galna crackheads stå på bilar och dansa nakna. Alltså det är ju liksom, folk är så avtrubbade här så att kommer du alltså i vilken färg som helst eller storlek som helst eller läggning som helst eller spelar religion ingen som roll. helst spelar ingen roll. Men upplevde du någonting sånt i Sverige när du växte upp? Alltså, Det har inte varit så tufft Nej. för mig. Så jag har mer respekt för de som har haft det tufft där. Alltså mina föräldrar kommer inte från religion, inte för att rata religion, men så här, jag har ändå haft religiösa kompisar som har haft det tufft med att komma ut för sina föräldrar. Mina föräldrar är väldigt obrydda. Alltså de är så här, aha, ja men utforska du då. Så, lite så, de är ju också bodybuilders, så de bryr sig bara om träning. Ja, min mamma har ju varit med i Robinson. va? Och blev hatad av hela ön. Såg du inte? Det var ju för fan förra året. Ja! Förra året? Ja. Men gud, det här måste vi kolla in direkt. Det där måste ni... Ki Lindström.
Med Hon C, blev hatad. CI. Ja, Hatad. men gud, Varför? det var så mycket drama. Men hon vann också gladiatorerna. Måste jag Men ändå gud, hylla henne hon är på gladiatorerna och hade också. poängrekord. Du har Ja. så fint hår, by the way. Tack, löshår. Nej, från hela botten. Nej, inte allt. Hälften Britney. är väl mitt eget. Ja, men det syns Jag har inte i rakat alla av mig. fall. Där sitter de. Nej men vänta hörni, väskorna. Va? Oj. Men nu är vi på vårt favoritställe Santan Bros och nu har vi min favorit Vendela! Som är en av mina bästa vänner och min favorit TikTokare. Ja, men alltså det är så roligt att Du du är så bjuder grym. in YouTubers, TikTokare, så de bara kommer in här. Och här, hon flyttade hit för 2 månader sedan och har bott i LA. Ja, och här det är var allt jag första vill veta. stället jag tog henne till. Var det? Ja, gud ja. Och så Men hur satt vi lärde ni hela känna kvällen. varandra? Var det då så här, du visste hon skulle flytta hit, du skrev till henne? Nej, Hanna Fribergs Just det. avskedsfest. Det var ju det här du sa ja. Och sen skulle vi fråga henne Och då om var det jag så, var du vän med Hanna Friberg? Han bara, jag tror inte det. Nej! Nej men varför jag var du kände där? ju inte henne då. Nej, hon bjöd in dig. Nej men eller jo, vi hade väl träffats några gånger. Hur? Vet jag inte. Eller var det första gången? Kanske. Jag vet inte. Men Det var bjöd hon första in dig gången till en jag träffade dig. avskedsfest? Nej men det är ju det jag menar, det låter ju inte helt klokt. Det var ju bara 3 personer. Ja. Hon har åkt hit på besök flera gånger men bott i LA i 3 år. Ja, 3,5. Ja. Och sen så var det så här, kom hon hit i januari, februari, December. förra året. Och bara, nej men alltså, jag och Helena, en annan gemensam kompis, hennes bästa, var så här, men vi funderar på att flytta till New York. Och jag bara, nej men gud vad ska jag hjälpa till med? Det är klart ni ska hit. Jag blir ju bara så här, men gud, fan vad kul. Ja. Kommer du bli kvar här? Det undrar jag. Nu vet ju inte du har ju bott här så kort tid. Ja, alltså jag känner mer att jag kanske träffar någon här. Sen flyttar vi till back to Cali, har ett hus och sen kan vi bo lite part-time. Stockholm, LA, New York. Jag kan fy flytta fan vad till trevligt. Texas också, en liten ranch där. Skulle du Oj, kunna göra det? Ja, gud Gillar jag du kossor eller? älskar kossor. Ja, jag med. Ja, men jag Det är sa min det, hallå, favoritdjur. jag älskar ju djur. Mina krav är att han ska gilla mig, någorlunda rolig och typ inte hata människor. Hon bara, ja men det blir tufft. Jag tycker ni ska göra den här grejen som du sa. Vadå? Starta på? Aha! Ja, jag trodde gud att ni hade så fixed me up. Ja, exakt. Jag Vi bara bara, tänkt, jag bara ska vi se här, äntligen Sigge? hände Nej, det. men alltså det vi, alltså, för det vill vi ju. Ja. Men Det sen hade får varit vi ju kul. se vad som finns där, alltså, där ute liksom. Vi mejlar Där ju ute. lite. Ja, ja. Alltså, så. Men fattar ni hur kul? Då hade ni också kunnat Ja, prata så det är mycket det om vi det har här och snackat du om är att- på dig. Ja, för fan vad kul det hade varit att lyssna Vi på. ska köra en dubbeldejt om det här blir av. Alltså, och hon bara, vi bjuder in dem till podden Ja, och så får det är de kul. stå på svar. Jag bara, åh gud, det vet ja, jag inte de- om de kommer vara på. Nej, de bara hej då. Men det är bra content. Ja, ja, det är Och det, om det är någonting som Vendela kan, då är det content. Ja. Alltså, Du vet hur för man jag får bra var såhär, jag vet inte om jag liksom gillar att prata om mitt sexliv. Ja men du måste ut med allt om det är podcast. Alltså, det är ju det de vill. Jag undrar Alltså. vad det är för dialekt han alltid får. Ja. Du fick den här dialekten när du härmade dina föräldrar. Då tänkte jag så, är de från Norrland? Ja, det är de ju. Är de Ja, det? Det är därför. Det är där jag har haft det är därför du kossorna. gör så. Ja! Kossorna. Okej, vad ska vi ha? Bubbel eller vad känner vi? Drink, Jo, vart ska jag du vet dricka? vad vi ska ta. Det här är ju, alltså vänta, filmar vi eller? Ja. Det här är Sarah Jessica Parkers favorit Cosmopolitan. Är det? Ja! Och de säger det till mig hela tiden att hon går hit för det. Nej. Och de gör den så jävla god. Men så då vi ska vi måste ha det ta såklart. Ja. Ja. Och jag, alltså det var det här stället som fick mig att dricka Cosmopolitan. Det är så jävla bögigt egentligen. Vi Men alltså kommer ju... Timmy, du är bög. Nej men det är så, han glömmer bort det hela Ja, du tiden. glömmer Jag att är ju inte ens Ja. det. Du är inte ens det, nej. Nej. Jag kommer ju absolut testa prinsesstårta. Fan vad trevligt. Alltså Okej. den här vet ni. Ska vi skåla först? Ja. Okej, skål hörni. Skål för Fan, er, vad gud vad ni är trevligt. underbara. Alltså skål, gud vad härligt vi har den. Alltså den är ju perfekt. Den är helt perfekt Visst. alltså. Det är god. Man fattar ju att de sitter i Sex and the City och dricker 70 000 av de här. De är ju Fan jag har glömt asgoda. bort den här drinken. Va? Okej, Oj, oj, oj. Den där är alltså magisk. Men det är också för vi bor här och vi har ingenting liknande. Nej. alltså fy fan vad trevligt. Med rosa drinkar och Ja, allt. verkligen.
Okej, vilken jävla dag vi har haft. Ja, helt otroligt. Alltså, Helt det är ju helt mörkt slut. ute nu. Jag vet, alltså vi börjar på morgonen, nu är det mörkt. Du ska visa dina beautygrejer. Ja, nu är jag innan så vi redo. wrap it up. Det är ju det här vi är här för. Min favoritparfym. Jag tänker att jag Men lägger upp det lite. har kladdat sig där i. Ja, Du har åkt ut. Okej, här är en parfym från ASAP. riktig manlig, messy guy. verkligen. Men ändå Är med du så här? hudvårdsrutin. Den här vet du, alltså den luktar så gott. Det är den jag har på mig nu. Är du en stökig person? Alltså är du kladdig och så här slänger ner Det är saker? jag inte, men jag är däremot Oj, inte så vad rädd god för den här skada. är. Visst är den? Så helt sjukt. Skitlyxig. Ja. Och det här vill jag säga också. Att det här är en body scrub som jag har, eller body cleanser kanske man säger. Som jag har köpt med den. Samma smak eller lukt. Och det... Gud vad kul om det hade varit smak på den. Ja, slicka my God. lite på kroppen. Ja, vad trevligt. Alltså vet du, deras deo, De masserade otroligt. mig. Deras såna här poo drops, otroliga. Har du dem? Nej. After poo drops. Måste du ha på Va? toaletten. Vadå? Vart man lägger dem i toaletten? Ja, så när du liksom, den kapslar in någonting. Jag fick det här tipset av någon som sa att de alltid gav bort det som en så här gå bort-present. För det är en sån grej alla behöver i sitt badrum. Men när jag fräser brunt, då kommer det ut små Bentleys liksom. Det luktar inte någonting. Nej men dina gäster kanske? Alltså så de kan droppa lite. ja, så sant. alltså. Den här, Malin Goats New York-märke. Okej. Dit går alla. Ja, det här. För ansiktet, den måste du också lukta på. För Grapefruit face clean. Den där köper alla i Ja, present den här till var fin. varandra. Gör man? Jaha. Men du, Maria Nila känner du har till. du alltid varit beautyintresserad eller? Nej, det har jag verkligen inte. Nej. Det blev ju när jag lärde känna dig. Nej, jag skojar. Jag har väl kanske tyckt att det har blivit intressant efter 30. Ja. Då man tycker att så här, det harmoniska och allt sånt är liksom intressant. Jag kan tycka att en av mina rutiner som vi ska hitta här, det är när jag är bakis. Det här är också en favorit. Oj vad trevligt, Det- det vill man ju höra allt om. Det är ju... Det här är faktiskt Jag ändå undrar vad som har en killgrej. Jag vet inte heller vad som har läckt. Sorry, men alltså... Oj, jag ser något trevligt här i. Ja, Okej, men kan vi börja med Oj, det den är här då? jätteblött där i. Det här, mina vänner, är ändå någonting för grabbarna som gillar att få fram sin jawline. Jag är ju sån här som sparar på sånt här. Ja, du gör jag det. använder den, alltså faktiskt. Instruktionsboken. Nej, men jag använder den här. Men jag slänger inte instruktionsboken. Där ja. När du liksom känner att nej, bakisheten börjar komma här. Då kör du med den här. 10 gånger här. Ja. Och sen här. Och sen också så här. Vet du, det är faktiskt så bra. Alltså, Man ser ju du vet när man gör halva sidan. det känns bra också. Ja, jag vet. Och det är så kallt och skönt. Ja, och det här är också en sån här riktig sten faktiskt. Gör du något mer när du är bakis? Så isbad eller något På annat? morgonen, då kör jag den. Jaha, ja, men då kör jag den och den. Okej. Ansikte, kropp, Kropp. händer, Och det här. ansikte. I natt sov inte jag så mycket för att jag låg ju och var så kreativ hela natten. Men gud, jag måste ju bjuda henne på bagels också. Jag måste ju, fan, den där juicen på Joe and the Juice, vad fan. Så jag ligger ju uppe då och matar kreativitet. Jag la mig i sängen klockan 11, somnade inte förrän klockan 2-3. Nej, för du var så kreativ. Utan mobil, ja. Och sen då vaknade jag på morgonen och bara, men du, de här måste man ju ta. Under ögonen så att man ser väsentlig ut. Vart köper du sånt här då? Just den där har jag inte köpt. Den har jag fått. Men den här har jag köpt. Så det var de här jag gjorde. Jaha, men vad är det här? Ja, man lägger under ögonen. Är det lite Korean skincare? Eller vad är det? Ja. Vart har du köpt det här? Det här är från Korean Skincare. Nej, men det... Okej, den här shoppen... I Koreatown eller Den vadå? här shoppen, nej, i West Village. Det Okej. finns jättemånga små hidden gem. Ja, finns det? Ja, Korean hidden gem. Så... Det låter så mycket som att du bara säger exakt en minut. Nej, men det är Finns så sant. många? Ja, finns så många Korean hidden. Yes, Korean. Vad menar, är det små koreanska beautybutiker? Ja. Där man kan köpa liksom vitaminer och allting. Men, Va? Ja, alltså verkligen mycket. Och där är det ju mycket, absolut, för nu är ju inte beauty-grejer bara för kvinnor, men mycket för kvinnor där. Och för hår och sånt också. Och där gick jag in och var så här, vad rekommenderar ni till mig? Men vad rekommenderar ni när man är bakis och man bara känner att man är liksom svullen? Då var det här en av dem.
Otroligt. Här är ju jättemycket Idun. Och det blir vi är väl sponsrad. svenskt? Nej, det är jag inte. Alls. Snigelslem fick jag testa då för första gången. Är det här snigelslem? Ja. Men gud, vill du testa? Du har inte testat? Men det här är inte snigelslem. Jo. Det tror jag absolut inte. Jo, det är snigelslem. Kolla på den. Nej. Jo. Nej. Hyaluronsyra, centella, mineral complex. Vem har ljugit för dig och sagt att det är snigelslem? Hon, för fan, säger hon. I'm vegan, approved by Djurens Rätt. Ja, du ser. Ja, men... Då är det väl inte snigelslem? Om du är vegan, så. Nu ska jag fråga, chat. Ja. Nej! Enligt ingredienslistan för Eden Minerals Hydra Calm Mineral Essence så innehåller den inte snigelslem. Nej, okej. Då är det ju fler som har blivit lurade där ute då. Men det var någon vegansk snigelslem. Så kan det ju vara. Känner du att livet i håret börjar dö ut? Då är den här jävligt bra. Kakao. Kakao intense. Den där är faktiskt trevlig. Den gör inte så mycket, men den Kan gör du ta någonting. den på händerna eller blir du liksom... Nej. Nej, du måste ha handskar. Du har testat det där? Man måste ha helt brun. Ja. Ser ut som man har kört upp. Ja. Ja. Och den här kan du se att den här har jag använt kanske mest av mina produkter. Oj. Oj, vad den Där luktar har gott du. också. Oj, vad det luktar. Oj. Gott. Det där märket är jättetrevligt. Ja, det var den du såg som var intressant. Ja, eller? mycket trevliga masker och grejer också. Dr. Jarts. Gud vad trevligt. Så då använder du då lite veganskt snigelslem och sen använder du den där, eller hur? Ja, den här mest. Ja. Det ser man ju på flaskan. Men använder du inte dem tillsammans? Ska man göra det? Innan, efter. Oj. Då är du. Ja, det var ju game Då är det changer. next Men den level. här gör väldigt mycket för mig. Ja, jag hör det. Alltså på sitt eget. På sitt eget lilla Sätt. sätt kan man säga. Den här också. Det här, vet du, det här tror inte jag du har testat för. Yes. Jag är lite före dig. Men Du vet när man blir röd, vet snälla, har sett den där i 7000 badrumsskåp. Har du? Ja. Men gud, det är samma märke by the way. Ja, Den här, den är otrolig. Den här tror inte jag den jag har här testat faktiskt. löser the look of red. Ja, den Och är den grön. är grön. Att där är den. Att du Så här vet. ser den ut. Den har Du ju vet. alla. Du har ju letat fram bilder på den där flera gånger. Ja. Den är jättebra. Alltså lägger på och så bara trollar man bort det röda. Jag kan inte göra det under ögonen dock, för då ser jag tokig ut. Men på andra ställen kan jag göra det. Låt säga att jag kliar sönder en finne eller någonting. då lägger du på Finnar får ju inte jag by the way. Får du inte? Nej, ser du inte vad fin Jo, jag är? jag ser. Men får du aldrig? Nej, inte så här färska. Alltså du vet de Vad gula menar du? som man sprutar. Ja, men vadå, du får små plitor bara. Alltså små lite... Kan jag Du få får någon inte ens. hormask kanske? Det här är var ju- också den jag tittade på som jag kände, det här är bra. Ja, och det här kanske jag inte tycker är så nice att använda när man har kläder på. Nej, för det blir oljigt. Men annars. Det är så snyggt på liksom så lite ben, lite dekolletage. Jag tycker dock att det är snyggare på tjejer än på killar. Jag fattar vad du menar. På Det blir killar väldigt- då måste man ha lite wet look, kanske lite så här öppet. Och lite så. Ja, Sommar. härligt. glänsigt. Men den är jättetrevlig. Och den luktar gott också. Jag märkte ju nu att jag hade slut på shampoo. Men shampoo och balsam använder jag från Maria Nila faktiskt. Tycker det är bra. True soft. Vad skulle du säga att du har för hårtyp? Ja, det är en bra fråga. Är det liksom tjockt, är det lockigt, är det rakt? Nu har man ju varit ute och röjt hela dagen med dig, så nu börjar det väl säkert bli Ja, men nu fettigt. börjar man Men ju liksom- känner du så är det väldigt natural och lent. verkligen. Och, Oj, så trevligt hår ju. ja, det här är min favoritläppsyl, by the way. Nej, det är så sena! Nej men den här är faktiskt... Den, alltså tea Och det är det tree minsta mint. jag har sett. Ja men den är praktisk att ha med sig, men den går inte att öppna nu när det är sås i hela. Men den är i alla fall... Den är alltid så här liten. Va? Ja. är Den alltid finns i så. olika smaker också. Jaså? Men den är ju skitpraktisk. Alltså det här tror jag är en grabbgrej. Vi har ju inte väskor Nej, och så vi gillar måste inte att ha ha med sig grejer. Det är liksom mobil, nycklar, plånbok. Ja. Hade ett litet läppsyl som får plats också. Perfekt. Det var ju någon... Ja, men håret kom vi till, ja. Ja. Den här, alltså när det kommer till hår. Det här är det enda jag använder. Ja, för det här är Jag, en sån tuff, jag har ju va? naturell. Ja, såklart. Ja. Nej men alltså jag kommer ut ur duschen. Ja, tjabba tjena, nu går vi till skolan. Eller till jobbet. Och jag är liksom, Ja. fit for Och fight. då puddrar du lite. Sen, när den här kommer 5:00. När volymen börjar dö. Du ser att det börjar dö lite nu. Då kör Hur jag gör du då? liksom... Visa.
Ja, men jag måste ha spegel. Men då kör jag i rötterna liksom. Ja, är det rätt? Så då börjar jag ta slut. Ja, men det så där ja. Oj, vad bra. Kolla. Och så nu ska du liksom ut på AW:n. ska vi se om det, om det händer någonting. Nu kanske jag tog lite för mycket. Men det där eller? blir så bra, vet du. Blir det? Jag förstår. Nu jävlar, nu sitter det där igen. Och sen bara, Joe boys, are you coming? Let's go to Fanelli and have a drink after work. Är det så du är här? Ja, lite. Och sen med tjejerna är jag så här. Nej, men. Alltså det här har jag kanske, det här kanske är mina 6:e flaskor. Oj! Ja. De har använt upp dem. Ja, så att jag har ju flera såna här hemma som är för mina gäster. Och det är Salty Mist och Quick Dry. Nej, den använder de inte lika mycket. Men Salt Mist. Grabbar älskar den där. Quick Dry är för Uff, tjejerna. vad de gillar den där. Sprayar de i lite saltvatten, blir lite strävt och lite så. Ja, och Det jag känns mer hår. tyckte att det kändes, för jag gillar inte när håret känns fett. Nej. Ja. Det känns strävt, eller hur? Och det är inte bra. Och jag har ju en sån här dålig vana som du kommer hata. Och det är ju att jag tvättar håret varje dag. Ja, det gör det. För att jag inte gillar när det är fett. Nej, men vet du, det gör ingenting. Nej, okej. För nowadays så är det så bra produkter. Och nu kan det nästan vara värre för folk som du vet använder jättemycket torrschampon och sånt och bara drar ut på tvätten. För då mår hårbotten skit. Ja, så man blir inte tunnhårig av att tvätta håret ofta? Absolut inte. Nej, okej. Kan vara tvärtom. Okej, ja, men då har jag inget att oroa mig Nej, så du kan tvätta på. för. Hit har inte jag kommit än. Nej. Där är gränsen nådd. Men är det katastrof, då har jag använt den här 2 gånger. Men du, Och aldrig det smink är eller? smink. Nej, det är inte min grej. Det är över gränsen. Okej. Ja, alltså Alltså över gränsen vad du tycker att man ska göra eller över gränsen för dig bara? Nej, inte så pass farligt. Utan för mig att jag tänker att ja, men börjar jag med det här, då kommer jag ju liksom öppna dörren till att det liksom är 2 sidor av mitt ansikte. Och då måste jag ju använda den här varje dag. Ja, jag vet. Det är ju så. Ja, för annars kommer jag bli besviken när jag vaknar på morgonen Ja, och så kollar ser när du jag är ju. osminkad. Oj. Ja. Jag är ju en sån där som är ganska nöjd som det är. Ja, såklart. Men det är ju ibland klart att så det unnar du kommer dig. någon dag. Ja, 2 gånger har det hänt. Den är ju full, ser du. 2 gånger. Men då tycker jag att man liksom ser lite sminkad Ja, jag ut fattar. också. För man ser nästan lite på hyn. Så. Ja, exakt. Speciellt under ögonen. För det är just under ögonen som jag då hade velat ta. När man liksom, låt säga att man ska ha här presentation till, eller nej det kanske jag skiter i. Men låt säga att jag ska på band med dig liksom. Ja. Eller YouTube-inspelning. På Ja, men där är ju old Alltså, fashion. den skulle jag kunna tänka mig att testa. Ska vi gå och testa den? Vadå, i dusch? Nej, i handfatet. Man kan använda det på Du är händerna duschen. också. Det var det de gjorde i butik på mig. Ja, var det då du blev såld? Ja. Välkommen till Timmys salong. Så här tar man lite... Ja, du ser vad jag har använt den här. Ja, var du bjussar nu också? Oj, så- kolla nu Elin. ja, Oj, nu nu blir får det- man handmassage. Nu är det... ja. Sex med. Och sen så tvättar den. Ja. Vilken upplevelse. Ja, vilken Alltså... jävla upplevelse. Men, det här är vårt sista segment. Ja. Jag har valt 3 grejer, de har jag redan visat dig. De 3 jag som med. jag... favoriterna. Och mina 3 favoriter har vi då här. Först ut så har vi den här otroliga unisex-parfymen som doftar lite tyngre och väldigt sexigt. Sen den här återfuktande krämen, den är som en kylande gel som smälter in på huden. Så den är perfekt om man har lite fetare hy eller till exempel sommartid. För den är inte lika fet och rik som man kanske vill ha nu vintertid. Sist men inte minst en stor favorit som jag har sett i så många badrumsskåp. Den här är återfuktande och grön i sin färg så den tar bort det röda på huden för stunden. Perfekt typ när man har lite röda kinder, pliter och så vidare. Du skulle också välja 3 grejer som dina favoriter. Ja, exakt, exakt. Why? 1, 2, 3. Den Ja. här, för att den får mig att känna mig bättre i ansiktet när det är illa. Ja. När det är svullet och det känns som att du drar ut vattnet i ansiktet. Du var ju otroliga. Känn på den nu. Så det är ju otroligt. Jag sa verkligen så. Den här, för det är min favoritparfym och den använder jag hela tiden. Jag får ju vem som helst med den. Alltså... Du får ju vem som helst. Och sen så har vi den här då för ansiktet som är liksom en väldigt god grapefruit cleanser. Från Malin & Goats, New York only. Det började i New York. Och Only. jag tror bara det finns i New York faktiskt. Vad har du där? Och sen gömde ju, jag visste att man bara fick ta 3. Men den här tycker jag räknas som 0,1.
Så att då lägger vi till den. För att den här använder jag ändå mest i alla olika smaker. Så att den här gör ju att jag kan kyssa vem som helst när som helst. Du, tack snälla för den här dagen. Ja, men tack Det har snälla varit själv. helt otroligt. Och Verkligen. Nu är vi ju helt slut. Då. Ja. Ja, vi har ju showat hela dagen. Ja. Och vi har haft gäster. Ska du och- ta en sån här på vägen? Jättegärna, får jag det? Ja, såklart. Tack. Får jag mer? Ja, du kan få. Jag kan få. Jättemycket. För jätte- Den här var ju den du var sugen på, så jag tänker att Ja, den kan det du kan ju vara få. snällt. Får jag den andra också då? Här då. Okej. Inte. Tack, Men gud vad jag Anna. bara höll på med den länge. Nu har vi ju checkat ut och vi är redo för nästa vecka, för då kommer... Ja, kul! Om vi Ja. hade haft det så. Ja, men det vet vi inte. Nej, det vet vi inte. Tack alla ni som har tittat. Vi ses snart igen. Hej då!